Hej allihopa! Den vloggen ni kommer se nu är lite annorlunda för att jag har råkat komma åt någon inställning på kameran. Så när jag sitter på golvet och leker med mina kycklingar så har jag råkat sätta på slow-mo på kameran helt plötsligt. Så allting annat är filmat i slow-mo, men jag har försökt fixa till det och speeda upp klippen. Problemet är att allt ljud är borta, så jag har fått göra någon sorts overvoice. Så den här vloggen kommer ju inte bli typ som de andra, utan den här kommer bli lite annorlunda. Men jag hoppas inte att det gör någonting. Och ja, ni som vill, ni får se den nu. God morgon! Idag så är det onsdag. Och idag ska jag jobba. Sen vet jag inte mer vad som händer. Men ni vet de här äggen jag har vändit på hela tiden nu. Det har blivit kycklingar. De kom på natten. Alltså det var en som kom på söndagen kväll. Sen de andra tre kom på natten. Men lite här. Alltså de är så söta. Och jag har även skaffat en Instagram till dem. Så vill ni så kan ni följa den. Den står här. Och potatis. Han sover. Men ja, nu är det morgon så... Jag måste sätta mig vid datorn och fixa lite för att videon som ska ut idag är typ klar. Jag ska bara göra en thumbnail. Jag glömde det igår. Nu så är jag klar med datorn. Så nu har jag släppt ut kycklingarna en liten stund på golvet. För att de ska få typ mer plats på att springa. Eller, vi ska gå den lite. Oj. Kom då! Kom då, Curry! Hej! Curry är den som är minst och den som är liksom gulast. Så de andra är inte jättesnälla mot henne eller han. Vem det var. Och hittar ni lite mat. Här kan vi hitta. Här är mat. Personalen kommit upp och säger att det är morgon och jag har tagit på kläder. Det blev typ randiga shorts och ett linne. Vi köpte detta på Gran Canaria faktiskt. Men nu ska jag gå ner och äta frukost och fixa håret samtidigt. Men jag tänker att jag vloggar inte så mycket mer nu, utan jag kommer vlogga igen på jobbet, så vi ses igen där. Nu så har jag kommit till jobbet
Och ja, vi ska prata lite om vad vi ska göra idag. Vi skulle måla här i min hörna. För att vi ska måla blått i detta rummet. Så Louise berättar nu att vi ska flytta på mina saker i hörnan. Vi ska flytta på hyllan och ja, vi ska skriva ner det som är på väggen och lite sånt. För att där ska vi måla blått. Louise berättar lite om en sak som har hänt här nu. Som, ja, jag kan ju inte säga så mycket om det, men jag blev jätteledsen när hon berättade detta och jag fick höra det. Och ja, jag kan inte säga så mycket mer om denna saken, utan jag fick bara veta det och jag blev jätteledsen, som det snart kommer synas här. Så jag kröp under mitt bord. Här sitter jag då och berättar lite typ det jag sa i andra klippet, att det har hänt lite saker och att jag har blivit lite ledsen. Och ja, när jag blir ledsen så behöver jag ju gå ut, så att vi hoppar över det här med målandet och går ut en stund. Men just nu ösregnar det, så tyvärr kan jag inte ta med kameran ut. Nu så har jag kommit in igen och jag är lite gladare, för jag har fått reda på lite mer om vad som har hänt och då känns det i alla fall lite bättre. Men nu har vi bestämt oss för att måla en teckning i alla fall, så det är det jag ska göra nu. Jag åt tacos som vanligt, men nu håller vi på att fixa håret för att vi ska måla väggen blå nu. För att, ja, men nu är jag gladare och allting känns bra. Så nu ska vi måla väggen blå. Eller vi ska måla den en gång till, för den är redan lite målad blå. Så vi ska måla ett lager till. What you putting in? All your hopes and efforts are all in vain. Who will pick you up when you've lost everything? Does it all become for granted with a wedding? Vad som hände här,
så fastnade jag med min hand i typ elementet för jag skulle måla typ bakom det. Så Louise håller på att skriva i min iPad och ja, vi ses igen när jag har kommit hem. Nu så har jag kommit hem och nu tänkte jag mysa med mina kycklingar. Jag märkte också att allting jag har filmat idag är typ i slow-mo och jag vet inte hur jag ska lösa det. Så jag vet inte om jag kommer lägga ut denna vloggen eller inte, eller typ hur det kommer bli. Men jag tänker att jag försöker redigera den här så ser vi hur det blir om jag kan lyckas med någonting. Thank you.